i dva put s majonezom. O två med majonez. O två med majonez. I triput put prženu kobasicu sa senfom. O tre stekta korvar med senap. O tre stekta korvar med senap. Kakvo povrće imate? Vad har ni för grönsaker? Vad har ni för grönsaker? Imateli gracha. Har ni bönor? Har ni bönor? Imateli tsvetace. Har ni blommkol? Har ni blommkol? Ja, rado jedem kukuruz. Jag äter gärna majs. Jag äter gärna majs. Jag rado jedem krastavce. Jag äter gärna gurka. Jag äter gärna gurka. Jag rado jedem rajcice. Jag äter gärna tomater. Jag äter gärna tomater. Jedetli vi rado poriluk Äter ni också gärna purjolök Äter ni också gärna purjolök Jedetli vi rado i kiseli kupus Äter ni också gärna surkål Äter ni också gärna surkål Jedetli vi rado i leću Äter ni också gärna linser? Äter ni också gärna linser? Äter, li i rado mrkvu? Äter du också gärna morötter? Äter du också gärna morötter? Äter, i rado Äter du också gärna broccoli? Äter du också gärna broccoli? Äter du också gärna paprika? Äter du också gärna paprika? Ja, nevolim lok Jag vill inte ha lök. Jag vill inte ha lök. Ja, nevolim masline. Jag vill inte ha oliver. Jag vill inte ha oliver. Ja, nevollim glive. Jag vill inte ha svamp. Jag vill inte ha svamp.